så alltså bara knäppa gylfen här. Min fru är så förbannad när den är öppen. Jag säger, man måste ju vara redo. Ja, jag säger att till Kristersson, gå ihop med Löfven nu och sätt alla på plats. Jag är helt övertygad om att ni kan få ihop ett bra program ihop. Avstå från statsminister. Det är ett skitjobb egentligen. Du kan få ett annat toppjobb. Det är ändå kört, för jag är helt övertygad att både Folkpartiet och eh, Centern kommer att eh, pressa dig så du inte kan anamma dem överhuvudtaget. Det är det hemskt, den här politiska förföljelsen? Och jag tänkte lägga ut en En känd artist. Karling heter hon. Hon spelar trumpet, dessutom tre trumpeter samtidigt, och har varit ute och turnerat i Sverige. Blir naturligtvis som alla som kritiserar någonting som har med flyktingpolitiken att göra, hanterade som rasister. Och hon stoppades ifrån en kommun där hon inte fick spela. Vi ska lägga ut det klippet så ni själva kan få se hur man förföljer folk. Det är inte klokt. Och så säger man i tv, Helin, våran SVT-chef, står och säger att nej, vi lägger inga politiska aspekter. Det är precis vad de gör. Igår var det ytterligare ett reportage lokalt om slöseriet från Migrationsverket. Det är inte sant. De tar bort det från Riks och lägger det på lokalt. och kan de säga att ja, vi har gått ut med det. Våga granska Migrationsverket i tid, för en dag kommer ni få äta upp att ni inte gjorde någonting. Det är fruktansvärt. Bara det här ni inte har gjort någonting åt pensionärerna. Ni har lovat dem i tio år, 20 år, att ni ska förbättra deras situation. De har fått småsmulor. Varje gång de har fått lite extra så har kommunerna tagit tillbaka det. Vi har alltså 312 000 fattigpensionärer. Det är inte klokt. 312. Här har ni siffrorna. Äldre riskerar ett liv i fattigdom. Det är hur kan det gå till så här? Och vi är sämst naturligtvis i Europa. Det är, är sjukt att vi ligger sist hela tiden. Ja, det, är, det är ofattbart helt enkelt. Helt ofattbart. Överlägset sist ligger vi. Vad har vi gjort med alla pengarna? En Jan Guillou är jag inte överens om. Så väldigt ofta. Men nu kommer man med en vettig grej. Den svenska skolan måste förstatligas och få tillbaka demokratin. Det här måste förändras. Det går inte. De nu idag är det närmast självklara när rika barn och barn från den vita medelklassen får gå i bättre, ofta privatiserade och betygsfuskande skolor. Det är också sant tyvärr. Det är synd att de gör så att missbrukar saker och ting när de får möjligheter att starta skolan. Här är en förskola i Motala. Stoppa barnens lufsefirande. Man alltså, man blir helt knäckt hur det ser ut. Riksdagspolitiken väljer bort sina möten. Ja, hon fick dubbel ersättning naturligtvis. Och vad var hon då? Anna Sibinska, MP naturligtvis. Det fuskas något så fruktansvärt. Här satt hon i riksdagen samtidigt som hon plockade ut 40 000 från kommunen också samtidigt. Alltså, ja, man mår illa. Det är inte konstigt att det inte finns några pengar till Fattigpensionärerna. PRO renoverade kök på herrgård för 12 miljoner. Organisationen naturligtvis. Höjdarna. 12 miljoner för ett kök. Och det är naturligtvis medlemmarna, de fattiga som får, stackarna som får betala det. Ja, det är så sjukt så är det inte sant. Man mår illa varenda dag. Sverige kan lyfta sig från jumboplatsen när det gäller de lägsta pensionerna kan lyfta. Men vi kommer inte att göra det. Det är bara politiska lögner. Visserligen har man lagt in nu i budgeten lite pengar till pensionärerna denna gången. Men det är motvilligt. Man ger dem möjlighet att leva ett rimligt liv. Nej, Sverige har stora problem. Och då säger jag så här till borgerligheten. Ni har inget att sträva efter och tro att det ska funka. Det kommer inte att funka de närmaste fyra åren. Det kommer att vara en katastrof. Och då tycker jag det är lä lägligt att de två största partierna får ta ansvar nu. Nej, ta ansvaret nu och visa att ni klarar det och att det inte bara är makten som hägrar. Och då är det ju självklart att största partiet, Socialdemokraterna, har just den bästa platsen, det vill säga statsministern. Och att Moderaterna ger med sig. För han kommer ju ändå inte komma dit. De andra partierna kommer ju inte att stödja honom. Det går ju inte. De är ju illojala till tusen. Man säger en sak och man gör en helt annan sak. Sverige behöver en stark regering och det kan bara bli genom S och M. Det finns ingen annan möjlighet. Det andra blir bara försvagningar. Vad vi än gör. Så att det är mitt råd. Om ni inte nu vill ta med till för att visa vad de kan. För nästa val kommer de bli jättestora om ni agerar som ni gör, som har gjort hittills. Men den politiska förföljelsen måste sluta. Och Gunhild, jag hoppas att du står på dig, för det är bedrövligt att det går till på det här sättet. Och det är så tyvärr överallt i vårt samhälle. Man blir förföljd för vad man säger. Jag säger en jäkla massa grejer och jag får också massa hatbrev. Jag hade en från en gammal tant här, jag tänkte läsa det. Om jag hittar det här. så I alla fall så Fick jag ett hatbrev från en äldre dam som tyckte jag var mest vedervärdiga. Jag hade tjänat pengar på oriktigt sätt. Då har man inte sett vad de tjänade i Stockholm, de här som drev hbv och så vidare. Där Stockholms stad bara vräkte ut pengar utan kontroll. Jag vann upphandlingarna och hade de lägsta priserna och det är jag stolt för. Eh. Men så är det, folk känner inte till speciellt mycket och det är ofta de som inte känner till någonting som har åsikter. Ja, Christer Sjögren han hade ju åsikter om mig här i tv. Han kunde inte ens köpa en begagnad bil för han litade inte på mig. För säkerhets han anlitat den som har suttit inne just för bilskulder och liknande. Eh, så det kanske var bättre att köpa utav honom, det blir kanske billigare. Men jag kan bara visa vem som kan lita på vem. Här finns ett avtal mellan vikingarna och mig en gång i tiden. Det är bara det att man har inte koll på vilket bolag man har skrivit avtal en gång med. Och här är påskrivet av min närmaste man Anders Hjalmarsson ihop med vikingarna för att komma ifrån mitt avtal. Har man suttit och förfalskat alltihopa. Alltihopa är förfalskat. Det är inte ens samma bolag man har skrivit, börjat skriva och vi kan titta på första sidan här. Och titta på sista sidan. Här ser ni hur avtalet ser ut och här ser ni hur man skrev på det. Och de här personerna är inte jag, det kan säga det. det var kapellmästaren i Vikingarna och det var Anders Hjalmarsson som var min närmaste man som slutade. Men innan han slutade satt han på nätterna och skrev om avtalet för det skulle passa för att de skulle kunna gå ifrån mig så snabbt som möjligt. Tyvärr upptäckte jag det väldigt sent och att sen så. Ja, så tänkte jag att jag skiter väl i det, men jag blir förbannad när man sitter i tv och pratar skit om vem som är, är ärligast. Christer Sjögren är en av de girigaste artisterna jag träffar på i alla fall. Jag har jobbat med henne i flera omgångar. Jag tog en till vår för 4-5 år sedan han är skyldig dem fortfarande en jäkla massa pengar för han säljer inga skivor längre. Han må hur bra som helst i tv och göra vissa tv-program och prata om 11 miljoner skivor. Men jag kan ju säga att alla de låtarna som man gjorde, utom en, gjorde i tv så var det sådana som jag hade tagit fram, som jag ägde. Eh, men som sagt va, ja, det ville man ju inte prata om. Den ena låten, Ljus och värme, det fick jag ett ultimatum av kapellmästarna att om inte de fick den låten för Jag skulle ha haft en till Stefan Borsch som hade hoppat av precis och skulle göra en, sin andra skiva. E Fick absolut inte ta det till Stefan Borsch, utan det skulle de ha annars Och slutar de hos Marianne, vilket de sedermera senare gjorde. Det såg så det gick till i branschen. Sen är vi gangster, är naturligtvis alltid den som äger skivbolaget. Det är vi som lurar alla artister och så vidare hela tiden. Artisterna har inget ansvar taget. De kan sitta och räcka ur sig vad fan som helst. Och jag tycker det är så skönt när han sitter och säger att jag, nej, jag kan inte jag köpa en bil av Bert Karlsson ens en sån gång. Sen sitter han och köper en bil av en kille som har suttit inne just för bilbedrägerier och liknande på flera år. Där så de köper han de bilarna. Det litar han på tydligen. Men det är kanske andra sorters affärer. Vad vet jag.